Hej och välkomna tillbaka. Jag heter Mikael Boman och jag har den stora förmånen att få dela ett budskap med dig ikväll om Jesus. Själv så har jag haft en tro på Jesus nu i snart 30 år. Jag är inte uppväxt i kyrkan. Jag kom till tro i den övre tonåren och det här budskapet ikväll är för dig som kanske inte går i kyrkan. För dig som inte känner Jesus, för dig som fundera på det här med kristen tro. Vad är det för någonting? Och varför ska man tro på Jesus? Varför kom Jesus? Varför dog Jesus? Och varför uppstod Jesus? Det kan finnas många frågor som du bär på den här kvällen. Många funderingar. Och du kanske av en händelse har surfat in på den här kanalen. Zappat på din tv. Eller slagit på din iPad eller telefon. Och hamnat på den här kanalen. Jag tror inte att det är en slump i sådana fall. Utan jag tror att Gud har lett dig hit. För att du ska få höra om att Jesus älskar dig. Han har en framtid och ett hopp för dig. Så jag skulle vilja att du sitter ner nu eller står upp eller går vad du nu väljer att göra. Men att du fokuserar och lyssnar på det budskap som jag har att berätta för dig idag. Jag heter Mikael Boman och jag är pastor i en lokal församling utanför Örebro som heter Salemförsamlingen. Och jag har under de sista drygt 20 åren rest runt världen också för att dela tron på Jesus med människor från olika religioner, från olika sammanhang, hos ateister, hos olika former och typer, kontexter, religioner, traditioner och kulturer. Och ikväll, så oavsett vem du är och vad du funderar och tänker just nu, så vill jag att du stannar kvar och lyssnar under några minuter på det budskap som jag ska dela med dig. För det här budskapet, om den mannen jag ska tala ikväll, den har potentialen att vända runt ditt liv, att förvandla ditt liv och göra ditt liv till någonting som du bara kan drömma om idag. Inte som så att jag står här och lovar dig ett enkelt liv. För så länge vi bor här på jorden så finns det egentligen inget liv. Men jag kan stå här och utlova dig att det finns potential om att få möta med Jesus. Och det kommer att förändra ditt liv. Det kommer ge ditt liv mening. Det kommer ge ditt liv hopp. Du kommer förstå var du kommer ifrån, varför du är här och var i all sin dag du är på väg någonstans. Och det är tre viktiga frågor som de flesta människor ställer sig oavsett vad man har för tro, tradition eller om man inte har någon tro. Så finns de här tankarna. Varför är jag här? Var kommer jag ifrån någonstans? Och var i all sin dag är jag på väg någonstans? Och idag så ska jag börja med att läsa bibeltexten. Bibeln. Det är ju en fantastisk bok som har så mycket gott i sig och så mycket av Guds kärlek, av Guds löften som Göran förkunnade alldeles tidigare så fantastiskt om. Att Gud har gett oss fantastiska löften och han är trofast, han håller dem. Om vi förlitar oss på honom, om vi sätter vår tilltro till löftena, om vi håller fast vid dem, om vi tror på dem så har de kraft att förvandla våra liv. Den här kvällen så ska jag läsa från Bibeln. Ifrån Nya Testamentet. Från en text från Lukas evangeliet. Den här texten har betytt mycket för mig genom åren. Och jag hoppas och tror att den ska få betyda någonting lite extra för dig ikväll. Du som lyssnar och tittar på den här sändningen. Och vi kommer läsa från Lukas evangeliet. Det 18 kapitlet och vers 35 till 43. Den här storyn, berättelsen, är om en blind man som sitter vid en stad som heter Jeriko. Och Jeriko var på den här tiden ett ekonomiskt centrum i regionen. Det var också centrum för tullverket i regionen. Och längs infarterna i den här staden så satt det många tiggare. Många som inte hade förmåga att jobba för sin försörjning. Människor som hade sjukdomar, som kanske inte kunde gå, som kanske var lama. Det fanns de som hade andra typer av problem, kanske mentala problem. Och så fanns det de som var blinda. Den här berättelsen fokuserar och zoomar in på en man som i Markus evangeliet ser vi hans namn. Han hette Bartimeus. Det fanns andra längs vägkanten. Men just den här tillfället fokuseras det in på den här blinde tiggaren som heter Bartimeus. Och evangelierna
är just så här. Vi kan se gång efter gång hur Jesus möter med och hur människor får träffa Jesus. Och hur de blir berörda av Jesu kärlek, Jesu kraft att både bota sjuka, att förlåta människors synd, att upprätta människor, hela människor. Visa kärlek och omsorg och omtanke om människor. Bibeln zoomar in på individer. Och varför gör Bibeln det? Jo, för att Bibeln bryr sig om oss som individer. Bibeln bryr sig om dig. Där du sitter framför din tv-skärm. Bibeln, som är Guds ord, beskriver vad Gud tänker, vad Gud tycker. Och eftersom Bibeln fokuserar på det, så vill det visa på att Gud bryr sig om dig som individ. Oavsett vem du är, vad du har gått igenom, vad du har gjort eller inte gjort. Kanske känner du skuld och skam över att du har gjort någonting. Eller att du har undanlåtit att göra det goda. Du kanske gått igenom saker i din uppväxt. Kanske går igenom saker just nu. Och Jesus ser dig. Han älskar dig. Han vill möta med dig. Och han vill beröra dig. Och den här berättelsen beskriver just ett sånt möte. Där en man, en tiggare som är blind som heter Bartimeus, som sitter vid vägkanten. Vi vet inte hur länge han hade suttit där. Vi vet inte hur många år det hade varit eller om det var månader. Men vi vet att den här dagen så satt Bartimeus vid vägkanten. Och hans liv fick en abrupt positiv vändning. En vanlig dag som den här. En vanlig kväll för dig. Men den här kvällen kan få en positiv vändning. Kan få en påverkan på ditt liv. Och få ditt liv i vändning i rätt riktning. Där du får känna hopp. Där du får känna tro. Där du får känna framtidstro. Att Gud har en plan. Gud har ett syfte med dig. För han älskar dig, min vän. Så låt oss gå till dagens bibeltext och läsa den. Då står det så här. När Jesus närmade sig Jeriko satt en blind man vid vägen och tiggde. Han hörde folk gå förbi och frågade vad som stod på. Man talade om för honom att det var Jesus från Nazaret som gick förbi. Och då ropade han, Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Det som gick främst sade åt honom att tiga, men han ropade bara mer. Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och befallde att mannen skulle ledas fram till honom. När han kom fram frågade Jesus, vad vill du att jag ska göra för dig? Han svarade, Herre, gör så jag kan se. Jesus sa till honom, du får din syn. Din tro har räddat dig. Genast kunde han se och han följde Jesus och prisade Gud, och allt folket som såg det prisade Gud. Det här var en helt vanlig dag vid en stad som hette Jeriko. Inte så olikt vanliga dagar som finns i olika städer och byar runt om i vårt land eller runt om i vår värld. Det var en annan kulturell kontext. Det var för 2000 år. Samhället såg lite annorlunda ut. Det fanns inga sociala skyddsnätverk. Utan om det gick snett och man var sjuk och inte hade några släkt och vänner. Då var man oftast förpassad till vägkanten för att tigga ihop sin försörjning. Så för den här mannen som vi just har läst om. Han satt där kanske varje dag troligtvis. För att på något sätt förtjäna sitt levebröd. Han kunde inte se och han var blind. Han hade säkert hört många berättelser. Han hade säkert hört många storiesar. Och han hade troligtvis hört talas om Jesus förut. Den här dagen som var en helt vanlig dag för honom. Precis som kanske den här kvällen är en helt vanlig kväll för dig. Som sitter framför tv-skärmen eller framför din telefon eller din iPad. Så visste den här mannen troligtvis inte vad som skulle hända. Han satt där för att tigga ihop lite pengar så att han skulle kunna få köpa sig mat. Kanske för att kunna försörja sig på något sätt. Det var inget enkelt liv. Det var svårt på många sätt. Men den här dagen så händer någonting som
inte hade hänt förut. Han hörde helt plötsligt en stor folkskara komma gående längst ner efter en väg där han satt. Och han undrade, varför är det så mycket människor i rörelse? Den dagen var kanske inte marknadsdagen troligtvis, utan det var en helt vanlig dag. Men det var mer människor än någonsin. De dansade, människor ropade, människor var entusiastiska. Och han tänkte, vad är det som händer? Vem är det som kommer gående efter min väg? Så han frågade människorna vad all den här rörelsen, det här tumultet betydde. Och de sa, jo, det är för att Jesus från Nazaret är på väg neråt vägen. Jesus från Nazaret, tänkte Bartimeus. Han hade hört talas om honom. Han hade hört många saker om honom. Hur han hade botat sjuka. Hur han hade till och med förlåtit människor deras synd. De sa till och med, det var rykten som spreds, att han hade till och med uppväckt någon död. Hopp tändes hos Bartimeus. Han tänkte, den här dagen är min dag. Den här dagen kan jag få möta med Jesus. Jag vill möta med Guds son. Man säger att han är Guds son. Man säger att han är räddaren. Man säger att han förvandlar människors liv. Bartimeus må ha varit blind fysiskt. Han kunde inte se. Men han hade ändå förmåga till klarsynthet. Han förstod en sak. Att kommer Jesus, då måste jag få möta med honom. Om Jesus dyker upp på min väg den här dagen, då måste jag ta tillfället i akt. Så han började ropa ut efter Jesus. Jesus, Davids son. Han ropade högt. Och människor tyckte att, vem är den här blinde tiggaren? Varför ropar han? Och de som gick framför Jesus sa åt Bartimeus att vara tyst. Du vet, det finns alltid människor som säger åt andra att vara tyst. Som säger, nej, det här med Jesus, det är inte för dig. Det här med Jesus, han bryr sig inte om dig. Var tyst, låt Jesus vara i fred. Eller, var tyst, det där med Jesus, det är väl ingenting att ha. Det finns alltid människor som har åsikter om Jesus. Men Bartimeus lät sig inte hindras av vad människor tyckte. Han ropade ännu högre, för han förstod en sak. Att om Jesus är i min närhet, då vill jag möta med honom. Då vill jag bli berörd av honom. Då vill jag bli förvandlad av honom. Då vill jag följa honom. Du kanske sitter just nu framför TV:n, framför din skärm och funderar över livet. Du kanske funderar över meningen med livet. Du kanske funderar vart livet är på väg. Kanske ditt liv inte är som du hade hoppats att det skulle vara. Kanske går du igenom svårigheter. Kanske finns det rädsla runt corona. Kanske är du sjuk av olika anledningar. Eller också kanske du känner någon nära eller kär som är sjuk. Och du känner hur det skakar i din tillvaro. Den här kvällen så skulle jag vilja be dig att sätta din tilltro till Jesus. Att göra som den här klarsynte, blinde tiggaren vid namn Bartimeus. Bartimeus, han ropade ut till Jesus. Han förstod att han behövde söka hjälp hos Jesus. Han förstod att det fanns ingen annan som kunde hjälpa honom på det sätt som Jesus kunde. Och han lät sig inte hindras. Bibeln talar om att ropa till Herren, att ropa till Gud. Jeremia 33:3 säger så här. Ropa ut till mig, säger Herren, så ska jag visa dig stora och förunderliga ting som du ännu inte känner. Romarbrevet 10:13 säger så här, att var en som åkallar, alltså var en som ropar ut till Herren, ska bli frälst. Det finns räddning, det finns hjälp att få. Du förstår att vi behöver hjälp. Alla vi människor som finns här på den här jorden. Det har gått snett för oss på många sätt. Det är bara att titta runt i vår värld. Det finns mycket gott som sker. Där människor försöker göra det goda och gör det goda. Men det finns också mycket destruktivt. Många som lider. Många som utnyttjas sexuellt. Många som är i krigssituationer. Många som är i sjukdom. Många som är i våldsamma relationer. Det finns hat, våldsamheter, det finns övergrepp. Det finns saker och ting som man undrar, hur kan det vara så här?
Och det beror just på det att vi är vilsna som människor. Att vi har tappat relationen till Gud. Vi har liksom tappat själva fokus med varför vi är skapade. Att få lära känna Gud djupare och närmare. Och det har gått så snett så att vi är helt vilse utan Gud faktiskt. Och Bibeln beskriver det med ett ord som kanske för dig är landat och som vi undviker ibland att tala om. Bibeln säger att vi har missat målet med våra liv, att vi har synd i våra liv, att vi saknar härligheten från Gud och därför så klarar vi inte av att göra det goda. Därför så har vi hamnat snett. Därför är vi vilsna. Därför går det tokigt. För att ondskan drar runt i vår värld och är destruktiv och förstör människors liv genom våra liv. Men Gud har en annan plan än att vi ska missa målet. Bibeln säger så här, om vi missar målet tillräckligt mycket, om vi inte vänder om från vår synd, så blir lönen döden. Men Gud har en annan plan, för hans gåva är att vi ska få evigt liv i Kristus Jesus. Det står så här i ett underbart bibelord i Johannes 3, 16 och 17. Så står det att ty så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Guds plan för människor, Guds plan för mänskligheten, Guds plan för dig är att du ska få uppleva syndernas förlåtelse och evigt liv. Och Jesus kan ge det till dig. Du förstår, det står så här i det 17:e versen där att Gud sände inte sin son till världen för att döma världen. Nej, utan han sände sin son till världen för att världen skulle räddas genom honom. Det finns en framtid och ett hopp genom tron på Jesus Kristus. Så min fråga till dig, min vän, här ikväll. Var söker du hjälp någonstans? Vad är det du drar in för influenser i ditt liv? Vem tror du kan hjälpa dig? Det kan vara att vi försöker fixa till våra liv genom att kanske skaffa mer tillgångar. Att man behöver mer pengar. Man behöver mer prylar. Man behöver mer utbildning. Man behöver mer vänner, mer likes på Facebook eller mer hjärtan på Instagram eller mer följare på Twitter för att på något sätt må bättre, känna sig bättre. Men ju mer man jämför sig med alla andra så ser man alltid att man jämför sig med andras bästa mot sitt sämsta och ångesten växer bara och man känner att man inte räcker till, man känner inte att man kan mäta sig. För på något sätt så mäter man sig alltid med dem som är lite bättre. Gud vill möta med dig där du befinner dig. Gud vill att du ska få lära känna honom. Gud vill att du ska gå från vilsenhet till att bli funnen. Till att hitta relation med Jesus Kristus. Jesus dog för dig på korset. Han offrade sitt liv för dig. Han offrade sig i ditt ställe, i mitt ställe. Vi behöver hans hjälp. Vi behöver hans kärlek. Att drabba våra liv. Vi behöver fyllas med hans omsorg. Vi behöver fyllas med hans nåd. Vi behöver fyllas med hans liv. Bara Jesus kan rädda oss. Bara Jesus kan dra oss ur syndens tröskträsk. Jesus kan bara dra oss undan ur mörkret in i ljuset. Bara Jesus kan rädda oss. Bara Jesus kan ta hand om skulden. Bara Jesus kan ta hand om skammen. Bara Jesus kan ge dig en framtid och ett hopp. Och det är därför jag står här idag. För jag har själv fått möta med Jesus. Jag är inte uppväxt i kyrkan. Jag kom till tro på Jesus när jag var 18 år gammal. Och det berörde mitt liv och förändrade mitt liv. Och sen den dagen så har jag följt Jesus. Därför är jag också passionerad över att andra ska få möta med Jesus. Och min bön för dig här ikväll, det är att du skulle gensvara till Jesus Kristus. Han som dog för dig på Golgata kors. Men som också uppstod för dig till ett evigt liv. Där du skulle identifiera din tillit och tro för tröstan på Jesus. Att Jesus död på korset var din död. Han dog för dig personligen. Men på samma sätt som han dog för dig personligen. Så uppstod han också för dig på tredje dagen.
till ett evigt liv för att du ska få del av det eviga livet. Och det var just därför som Gud sände sin son till den här världen. Han offrade, lät sig honom offras på ett kors för att du skulle kunna sätta din tillit, för att du skulle kunna sätta din tro och bjuda in Jesus Kristus i ditt liv och låta honom förvandla ditt liv. Låta honom förlåta dig från din synd, från dina tillkortakommanden, från din skuld, från din skam. Att han skulle kunna få dra dig ut ur mörkret och lyfta dig in i Guds ljus, så att du får lära känna Gud som en kärleksfull fader som älskar dig och som har offrat sin enda son för dig. Löftet på tron på Jesus ger dig evigt liv. Smaka på den. Evigt liv är något helt fantastiskt. Ett liv som aldrig tar slut. Ett liv i Guds närvaro. I Guds himmelrike. Där du får tillhöra Gud för alltid och för evigt. Alla människor drömmer om att få vara del i Guds paradis på ett eller annat sätt. Och vägen dit är genom tron på Jesus Kristus. Så min vän, ikväll vill jag bjuda in dig att tro på Herren Jesus som din räddare, som din Herre. Och det som krävs från din sida, det är att du säger ja, Jesus. Jag tror på dig. Jag tror att du dog för mig på korset. Att du offrade dig själv för min synd. Jag tror att du uppstod på tredje dagen till ett evigt liv. För att jag skulle kunna få leva tillsammans med Gud för evigt och för alltid i hans rike. Så just nu, den här stunden, den här kvällen, vill jag be tillsammans med dig. Jag vill påkalla din uppmärksamhet. Om du tycker att jag är lite ivrig, så beror det på att jag är lite ivrig. För du är viktig, min vän. Du behöver få lära känna Jesus. Han kan förvandla ditt liv. Så gensvara och säg: Jesus, jag vill tro på dig. Jag vill överlåta mitt liv och bjuda in dig och följa dig. Och låta dig vara Herre i mitt liv. Och den här bönen är en bön som är en överlåtelsebön. Och jag vill be den tillsammans med dig just nu den här kvällen. Jag vill bjuda in dig i gemenskap med Jesus Kristus. Han som är vägen, han som är sanningen och han som är själva definitionen på livet. För i honom finns det eviga livet. Och genom tron på Jesus Kristus får du del av hans eviga liv i Guds rike, i Guds himmelrike. Det startar här och nu. Och sträcker sig in bortom döden, in i Guds rike. Så just nu, låt oss be tillsammans. Och jag önskar att du ber av hela ditt hjärta. Från ditt innersta så önskar jag att du ber på det här sättet. Jesus, ja, du säger så som jag säger. Säg så här: Jesus, jag tror på dig. Jag tror att du gav ditt liv för mig. Jag tror att du offrade dig själv på korset för min skull. Jag tror att du uppstod från de döda för min skull. Och jag bekänner min tro på dig, Jesus, här ikväll. Jag älskar dig, Jesus. Tack för att du gav ditt liv för mig. Jag vill följa dig. Nu och för alltid. Om du har bett den här bönen just nu här ikväll, så be att du ringer in till vårt callcenter. Då kommer du få prata med någon som kan vägleda dig mer. Vi vill veta vem du är. Vi vill hålla kontakten med dig så att vi kan få berätta mer om Jesus och hur du kan följa honom och koppla dig samman med en lokal församling någonstans, så att du får höra mer om Jesus, få lära känna honom djupare och närmare, att människor kan be tillsammans med dig och hjälpa dig framåt i din tro på Jesus Kristus. Tack så mycket för att du lyssnar på mig den här kvällen. Jag önskar dig verkligen Guds bästa, Guds rika välsignelse. Du är älskad och dyrbar, min vän. Gud älskar dig med en evig kärlek så mycket så att han lät sin enfödde son dö för dig på ett kors. Guds välsignelse över dig. Vi ses om en stund igen.